Kerstin Hegerfors känslosamma avsked, i sommar ska jag gravsätta Arne. Ett halvår efter sin makes död blickar Kerstin Hegerfors tillbaka på en sorglig tid. Samtidigt försöker hon aktivera sig med segling, körsång och familjehäng. Arne vill inte att jag skulle sitta hemma och vara ledsen, berättar Kerstin Hegerfors. Den 29 januari i år drog Arne Hegerfors sitt sista andetag hemma i sin våning på Östermalm, omgiven av hustrun Kerstin, 71, barnen Björn, 34, Anna, 39, Susanna, 52, och två sjuksköterskor från Stockholms sjukhem. Naturligtvis var det en bedrövlig stund. Det var så definitivt. Samtidigt var Arne så fin, faktiskt ända in i döden. Han såg så avslappnad ut, han hade fått ro. Det kändes så, berättar Kerstin som bara var 25 år då hon fann sitt livs stora kärlek i den då 36-årige Arne. Deras första möte, som var en blind date, ägde rum på restaurang Maxin på Drottninggatan, en kväll då påven Rammel uppträdde. Just idag är det lite tyngre. Makarna fick 45 år ihop, men Kerstins kärlek till Arne lever vidare. Just idag är det lite tyngre. Du förstår, idag skulle Arne ha fyllt 82 år. Ikväll ska barnen och jag fira honom på Hard Rock Café på Odenplan. Arne tyckte om den restaurangen. Han och Björn brukade vara där och äta hamburgare, säger Kerstin och tystnar för en stund. Annars måste jag säga att jag har det bra, trots allt. Jag har fantastiska vänner som hör av sig och ser till att jag har det bra. Det är jättefint, jag är så tacksam. Dessutom har Arne ordnat allting så bra, inte minst ekonomiskt för oss efterlevande. Jag kommer kunna bo kvar i lägenheten, berättar Kerstin och sätter ord om hur första tiden som änka varit. Första tiden hade man knappt tid att gråta, det var så mycket att ordna kring bouppteckningen. Nu har allt lugnat ned sig betydligt. Då blir allt påtagligare. Inte minst när barnen och jag åker ut till lantstället på Rådmansö och Arne inte är med. Han sitter inte i sin solstol med hörlurar och lyssnar på musik. Stolen är tom. Nu är det så uppenbart att han inte finns här på jorden hos oss, men barnen är min största tröst. Jag behöver inte vara ensam. Vi stöttar varandra. Det är jätteskönt att man inte är ensam i sorgen, berättar Kerstin. Har inte gravsatt Arne, förhoppningsvis blir det av nu i sommar. Den 27 februari ägde avskedsceremonin rum i Engelbrektskyrkan på Östermalm i Stockholm. På plats i kyrkan fanns bland andra Ulf Elving, 81, Björn Skivs, 77, Ralf Edström, 71, Fredrik Bilfrasch, 74, och Anders Ankant Armström, 82. Vi har inte gravsatt Arne ännu. Förhoppningsvis blir det av nu i sommar, förklarar Kerstin som upplever att hennes framtid ser ljus ut, även om Arne inte finns med henne på samma sätt. Jag tänker fortsätta vara så aktiv som möjligt. Jag sjunger i kör. Det är roligt. Nästa vecka ska jag ut på mitt livs första seglats. Det blir en ny erfarenhet. Sådant håller mig uppe. Arne vill inte att jag skulle sitta hemma och vara ledsen, han ville att jag skulle se livets möjligheter. Kerstin minns en humoristisk, intelligent och varm livskamrat. Även om något var jobbigt så kunde han komma med en sådan förlösande replik. Då blev allt så ljust och glatt och roligt. Arne var en sådan bra människa. Han hade så fina tankar om allt och alla, han var aldrig förbannad och sur på någon. Han var verkligen ett bra exempel på hur man ska tänka och leva. Det är med stor glädje och lycka som jag fått vara en del av hans liv.